innan du var formad i din moders liv så tänkte jag Gud på dig. Är det bra att du sjunger med i bilarna? Öppna teleporten så att jag kan komma in. Innan de går tillbaka till det kristna barnhemmet där jag blev placerad på ett tidigt stadium. Exakt hur gammal jag var, det vet varken jag eller kanske någon annan, men det kan man ju ta reda på. Och vara ensam i livet, helt ensam. Jag vet vad jag talar om, för att mitt liv har för det mesta bestått av att vara helt ensam. Men då har jag haft min herre och då har jag kunnat samtala med honom. Och han har verkligen blivit som en pappa för mig, Gud själv. Men i alla fall så förstundar innan sa vi något tillfälle att när du kom ut här till detta barnhemmet, det var alltså Frälsningsarméns barnhem utanför Malmö, det hette Barnalyckan. Så satte de mig på en pall, sa hon då, i entrén. En barnunge på en pall där, va? Och så lämnade de ungarna så gick det. Så, det var så på den tiden. Läck mig min hand, vi har samma väg att gå. Läck mig min hand. Med mig på sena kvällar och nätter och med grogglas, kristallglas. Jag kommer så väl ihåg han hällde upp bästa konjak. Och jag vet att vid flertalet tillfällen så fick jag faktiskt smaka på hans livrem och få en rejäl omgång stryk alltså. Det finns en klick av mänskligheten på denna jorden som redan är i himlen mer eller mindre, men vad man har, vad man äger och den maktställning man har och man kan dirigera som gudar mer eller mindre, men det är människor det också ju, men så är det va, och då blir det så att de får inte nog, man säger inte nu har jag så mycket både pengar och hus och allt möjligt så då behöver jag inte mer, men det säger man aldrig utan man säger vi måste betala mindre skatt och vi måste tjäna mer pengar. Är du bitter på din mor för att hon lämnade dig här? Jag har varit på korta perioder så har jag varit lite bitter. Jag vet att när de började tala om henne någon gång, enstaka gång här på hemmet, så sa jag det att om hon kommer hit så sa till mig innan så att jag kan rymma, sticka iväg och gömma mig någonstans. Det är fantastiskt många människor som man egentligen har lite släktskap till alltså. Som man inte vet ett dugg om egentligen. Men här har vi hela historien. Och det är mycket intressant och ta reda på ett och annat nu. Att åka till Mölle till exempel. Vi närmar oss Mölle nu. Det är spännande. Länge sedan man var här. Jag vet inte mycket om Nanny egentligen. För att hon gick ju här liksom. Som, lite som en större, ja, kan man säga. Ja, precis. Innesluten i sig. Ja, hon var det. Ja, jag tror lite, det. Jag tror det. Sådär. Hon var lite underlig. Sen när den förlovningen bröts med Edvin så blev hon väldigt ledsen. Ja. Och liksom ur balans. Ja. Sen flyttade hon hemifrån. Och jag vet inte vad hon jobbar med sen. Det var väl olika. Och nu vill jag säga det redan nu i inledningen. Att politiker. De som ligger där, det är inga råttor. Det är levande människor av kött och blod. Som du, som jag, som vilken människa som helst. Och jag tolererar inte detta att de ska ligga där i fortsättningen. Utan nu menar jag som så att nu ska politikerna ta sitt ansvar. Åka dit. Men det har hänt och många av de vännerna som jag har fått förmånen av att tjäna och hjälpa i många år under deras livsvandring. De finns ju inte längre och många av dem har just legat ute i parker. Till och med suttit utanför någon kyrka i Malmö och frusit ihjäl, speciellt kanske på vintertiden när det varit kallt. De finns inte längre.
igenom oftast många, många svåra törnar. Trots det så har han blivit en liten predikare och känner för att det är en viktig uppgift som han har fått. Aldrig mer prisa Gud.